passerade Vingåker med bil för en liten stund sedan. Deras slogan är "En promille kan inte ha fel", och det syftar till att en promille av Sveriges befolkning bor i Vingåker. Katrineholms-Kuriren meddelar att en lokalpolitiker har motionerat om att frasen bör ändras. Vingåker krymper och idag bor inte en promille av Sveriges befolkning i Vingåker. Det bor färre där och därför är frasen felaktig. Därför är frasen felaktig. Jag skulle kunna drista mig till att påstå att en promille faktiskt kan ha fel. Fler än en promille tror att vi överlever vår död. Fler än en promille tror på Gud. Fler än en promille tror på homeopati, själavandring, astrologi, Noaks ark eller spöken. Men det viktigaste skälet att ändra sloganen borde väl vara att den inte fungerar, för hade den fungerat så hade ju vid det här laget fler än en promille bott i Vingåker.